Var är det där? Ah, inget här heller. Ditåt då. Marcus! Adrian och Amanda, alltså vilka busfrön ni är. Det syns ju på långt håll. Alltså så fint. Fortsätt skicka in klipp till sommarlovssajten. Det är så fint i och med att när vi inte kan ha er här, att vi får komma hem till er istället. Nu kollar vi in dagens filmer. Vad heter Sol? Först blir det lite quiz. Och sen ska vi titta på skattsökarna. Du behöver skydd för ögonen. Och sist men inte minst, Gortmers märkliga liv. Smäck dig, Peg. Vad har hänt här? Alltså det där hålet är alldeles för litet. Alltså jag skulle aldrig komma igenom det. Så var är det där hålet som jag trillar ner genom? Det är tokigt. Här är ju den. En bur av glas. En till kartbit. Här drömde jag mig bort. Några hus, de klippiga bergen. Vi har ett dinosaurieskelett. En sjö. Vad var det? Var det en fladdermus? Eller var det kanske sommarskuggan? Så konstigt. Angelica, vad gör du? Nej, men det stod ju en växt här. Här? Ja. Ja, men jag är helt säker. Den var grön och stor. Underligt. Ja. Hallå? Ja, ja. Men du, är det dags för quiz nu? Ja, det är det faktiskt. Jag är så taggad. Jag med. Samla alla där hemma och utmana varandra. Det ska bli riktigt spännande. För nu är det dags för veckans nya sommarquiz. Anna Bergendahl. Alltså, jag älskar den låten. Ja, och vet ni? Det bästa är ju att just Anna kommer hit till oss om bara några veckor. Det ska bli så kul. Stå still! Så lång i alla fall. Det är där, så den här stoppknappen. Ja, vi måste hitta under jorden. Okej, vi fortsätter leta. Precis. Jag går ditåt. Jag tar hitåt. Den borde ju vara här någonstans. Alltså, det bästa som finns är ju när ni skickar in post och brev till oss. Ska vi se. Och här ska det vara också. Okej.
kolla in den här då. Hej sommarlov. Vi heter Amanda och Emmy. Vi tror att vi vet varför kapten Doris letar efter kartbitarna. För att Vinterskuggan och kapten Doris ska få upp en karta till skuggornas dal. Och jag tror att det finns en vårskugga och en höstskugga. Det var ju det kapten Doris berättade. Alltså smart där. Supersnygg ju. Tack så mycket. Och sen då så har vi Ellen 5 år från Luleå. Hej, kapten. Ja, den här heter kapten Doris. Hej kapten Doris. Det är kul att du får vara med Vinterskuggan. Jag tittar på er varje morgon. Ja, vilken snygg. Du måste vara med vattenfärg det här. Tack så mycket. Kolla här då. Från Sam. Och då är det Vinterskuggan. Och det här måste ju vara kapten Doris. Alltså, snygg hatt ju. Undrar vad man kan få tag i en sån. Tack så jättemycket, Sam. Och så har vi här då. Från... Hoppla, nu blåste det iväg här. Kanske var meningen att ta den här först då. Nu ska vi se. Det här är ju Malin och Alex. Det ser man ju direkt. Vinterskuggan och Sommarskuggan. Den ser ju lite hungrig ut nästan där. Och det är från Hanna. Tack så mycket. Och sen då, nu, så har vi den här då. Från Lina, 10 år. Och man ser att det är kapten Doris där och Vinterskuggan. Ja, vad snyggt. Riktigt bra. Åh, här. Snälla, släng in mig i portalen så att Vinterskuggan och kapten Doris får se teckningen. Det var en bra idé. Kanske vi kan göra. Tack så mycket. Ska vi se här då? Wow, den här har tagit tid. Sommarskuggan, Vinterskuggan. Och där kan man stå där. Lemi måste ha gjort den då. Superfin. Tack snälla. Och här då? Vinterskuggan! Ja, den här är från Lilja. Alltså, supersnygg. Nu ska vi se. Hej sommarlov, jag heter Lilja och jag är 6 år. Jag bor i Trollhättan och tittar på er varje dag. Jag har gjort Vinterskuggan eftersom den är den bästa skuggan. Kram. Alltså så fin Lilja. Tack alla för alla fina brev och teckningar som ni skickar in till oss. Alltså, vi blir så glada. Men vad är det här? Kolla! Det är underjorden! Vi har hittat underjorden! Angelica! Kom! Kom! Herregud! Kolla! Vi har hittat det! Vi har hittat underjorden! Schmäkidäkepäk! Det är verkligen underjorden! Så bra jobbat, Ida! Hallå? Så det är hur djupt som helst. Och så mörkt. Där är den. Jag går och hämtar en stege. Vänta. Alltså först så ska ju några skattsökare faktiskt rädda en sällsynt fisk. Och vi har hittat underjorden, men det här är också viktigt. Här är skattsökarna. Jag skulle också vilja bo på en sköldpadda. Precis som blomfisken. Fast utan plast då såklart. Angelica! Angelica, kan du hjälpa mig att bära? Ja! Okej. Ett, två, tre! Okej. Går det? Det går bra. Ska det bara rakt ner i hålet. Okej. Snyggt. Jag tar den här sidan. Bra. Så. Sådär. Okej. Ida, går du ner och kollar? Yes. Och så stannar jag här uppe ifall det händer med Sommarskuggan. Så man vet ju aldrig. Det låter bra. Känns det okej? Okay? Japp. Lycka till. Hej, under jorden. Håller i. Ja.
Så coolt! Och här någonstans finns alltså stoppknappen till vulkanen. Frågan är bara var. Åh! Perfekt! Varför det? Ja, det var nog bara en fladdermus. Vad skönt. Äntligen lite vila. Sommarskuggan. Tänk om detta är sommarskuggans gömställe. Ja, det gäller att man håller ögonen öppna. Sommarskuggan kan dyka upp var som helst. Nej, jag vill härifrån. Ja, det vill jag. Jag vill hitta min hål som jag trillar ner igenom. Va? Nej. Ja. Jag får väl hämta nya batterier. Sommarskugga i alla fall. Men Ida! Hej. Hur gick det? Inte så bra. Nej, men det var så mörkt där nere och lampan pajade, så jag får fixa nya batterier eller någonting, men kommer ingenstans nu. Vilken osis. Men vad såg du där nere? Träffade du någon? Nej, jag träffade ingen. Men det var riktigt coolt faktiskt. Alltså det var så stort och det var liksom massa vindande gångar och stora stenar. Det känns som att man hade kunnat gå vilse där i evigheter. Ja, tur att du inte gjorde det i alla fall. Nej. Och stoppknappen? Ingen stoppknapp. Ja, tyvärr. Men om jag får fixa den här lampan så tror jag verkligen att jag kan fixa det här. Mm, ja, men alltså du är proffs på batteri och sladdar så det lär inte vara några problem. Nej, vi fixar det. Bra jobbat. Tack. Men du, kan du hjälpa mig att ta dem? Ja. Vad gör du, Angelica? Ja, alltså, jag tänkte utmana dig i dina sommarlovskunskaper. Okej. Mm. Men hur bra är de egentligen? Ganska bra, tror jag. Alltså, jag har ju tittat rätt mycket på sommarlov. Mm-hmm. Ja, lite kaxig sådär. Vi får se hur det går då. Men nu har vi mycket att göra. Vi ska ju fixa batterier så vi kan gå ner i underjorden igen. Och sen då så ska Melly faktiskt försöka göra en robot som kommer imponera på alla. Oj. Här är Gortmers märkliga liv. Mm, Melly har nog en poäng där. Alltså, vinst är ju inte allt. Fast hennes robot hade ju nog inte hållit med. Men nu så är det dags för... Wow! Vad händer sen? Vår första tävlande är Ida On. Välkommen Ida! Tack! Wow! Applåd! Okej, nu ska vi leka Vad händer sen? Och det går till så här att jag kommer spela upp ett gammalt klipp. Sen får ni där hemma tillsammans med Ida gissa vad som händer sen. Och om Ida får en poäng, då får hon en liten sån boll som är där. Okej, har du förstått? Ja. Då börjar vi med det första klippet. Och då ska vi tillbaka till sommaren 2016. Och det här är faktiskt min första dag på sommarlov. Men Angelica, nu är vi så himla nyfikna på dig. Kan inte du berätta mer om dig själv? Varifrån kommer du ens? Vad är det här? Vadå, det där? Ja? Ja, men alltså, det är våra tittare. Alltså, tänk på andra sidan linsen så sitter det en massa barn i hela Sverige. Och så tittar de på oss just nu faktiskt. Gör de? Vad händer sen? Okej, Ida, vad tror du? Ja, alltså, den här var ganska svår faktiskt. Men okej, det är ditt första år. Så att, jag vet inte, ni kanske äter tårta för att fira att det är din första dag. Och sådär. Ja, bra där. Har ni där hemma något klurigt svar också? Mm. Bra, då kollar vi. Ja, Angelica, ingen hälsa att de ska se oss. Jag tänker lite här. Och sen kan man ju prata med dem också. Ja, är det bara att säga någonting rätt in då? Ja, testa och hälsa. Hej massa barn!
Wow! Ja, man behöver inte prata så högt. De hör ganska bra. Sorry. Ja, Ida, det blir tyvärr ingen poäng. Hej, massa barn! Ändå bra start. Ja, jättebra start. Ja, och tänk vad många barn man har hejat på nu. Men okej, är du redo för nästa klipp? Mm. Och det är faktiskt samma sommar. Smack Dagpack, viktigt meddelande. I morse i sommarlov fångade vi sommarskuggan. Tada! Nu är ni nyfikna, va? Mm, vad händer sen? Ah. Alltså jag ser att ni har fångat sommarskuggan. Men frågan är vad ni gör nu. Mm. För den är väldigt intrastad, så att jag vet inte, ni kanske drar loss den från alla rep. Mm. Att vi tar loss den, tänker du. Mm. Okej, har ni det hemma gissat klart? Bra, vi kollar svaret. Ja, titta ikväll igen 6:30 eller när ni vill på barnkanalen.se eller i vår app. Ja, jag är ju väldigt lättskrämd faktiskt. Är du lättskrämd? Jag hade också blivit rädd. Alltså det där, alltså det är ju faktiskt lite läskigt med sommarskuggan, även om det bara kan vara så här en snäll förälder i. Men det blir ingen poäng tyvärr. Nej. Men nu är det dags för det sista klippet. Är du redo? Ja, sista chansen. Ja, yeah, då kör vi. Just det. Söta lilla sommarskugga, nu kommer du ingenstans, din superbusare. Mm, nu får du allt förklara det lite, va, skuggis? Mm. Exakt. För sommarskuggan har ju busat med oss hela sommaren. Men nu är vi bra nyfikna på vem det är som döljer sig här bakom masken. Mm, ni ska ta av skuggdräkten och det är Karo, nej, det är chefen! Det är chefen! Ja, okej. Okay. Chefen tror du. Har ni det hemma gissat? Bra. Vi kollar vad som är rätt svar. Okej, okay, är ni redo? Helt nervös, ja. Oh my god, vi är redo. Okej. Okay. Den sitter lite hårt. Jag lite. Oh! Ja, det var chefen! Åh, kära någon, äntligen blev jag av med det där huvudet. Alltså, ni förstår inte hur varmt det är den här dräkten. Snälla, hjälp mig loss. Ja, rätt svar är chefen. Yes! Bra, Ida. En poäng. Ja, tack. Grymt jobbat. Alltså, tänk ändå att chefen var den första sommarskuggan. Mm. Det är ändå häftigt. Ja, faktiskt. Mm. Men nu så är det faktiskt börjat ta slut för idag. Tänk vad mycket som har hänt idag. Mm, jättemycket. Jag är slut. Jag behöver lägga med den här hängmattan. Ja. Så måste vi fixa batterier, det är viktigt. Precis. Okej, ha det så bra nu och njut av ett härliga sommarlov och sola. Ja, det skinner fint bra, eller hur? Verkligen. Ha det bra nu. Hej då! Hej då!